Stefan Olsson som nu kommer och kör sin andra körning. Det låg väldigt närmare på den första också. Inga problem på helikopterplattan. Och där fick han alltså en slåning. Och då blev det alltså stort. Tyvärr. Ting säger jag. Den låg rätt vid konen och förmodligen rätt vid ingången till helikopterplattan också. Fin rundning där inne. Låter bil och motor arbeta. Trampa till lite på bromsen vid ingången till kurvan där. Och lyckades han släppa gasen i tid. Han skulle ha lätt fått ett stopp. Han håller igång den förtjänstfullt. Håller flyttingen där. Missar konen. Men går bra vid målgången. En bra körning av Jocke igen. Första clipping-pointen, även andra och tredje. Och till och med så luftdraget gjorde att det fladdrade i återbanden. Han har ju kört bra innan idag också. Det är bra där borta också. Släpp på gasen i tid. Och ni ser, det är alltså bra grepp i däcken. Det är det som Michel Reis saknade. Däcken släppte hela tiden. Och det är rätt front på bilen över mållinjen. Bra kör. Där fick han OK från starten. Oh, ja, det räknas ju inte. För det var innan bedömningen. Kom in lite fel. Missade alla tre clipping pointsen. Har problem med understyrning också på helikopterplattan. Nu så går han och skyller ut den. Klarade det. Det är naturligtvis avdrag för förare och smidighet. Där gick det bra. Och hjälpa till med bromsen för att få ut bakändan. Där går det rätt så bra. Den kommer i mål och får poäng. Det är ut. Han tar en 100-poäng. Ja, jag minns han. Ligger väl till. Det var helt klart att han var innanför clipping pointen vid konen och den blåa flaggan kom upp. Och det lägger den på Marocki då igen. Ni som kan ju försöka skjuta bilen bortanför. Och allt går i en följd. Nu är han i ingången till helikopterplattan. Och där är inget stopp någonstans som jag kan se. Ska vi se clipping pointen ut eller har ni nästa växel? Jajamensan. Jag tror nästan det var fulla poäng. Då bygger han upp det. Där går han. Missade konen. Den har gått närmare de andra två. Jämnt och fint på helikopterplattan. Bygger upp den långa kurvan nu. Långa vänstersvängen. Jajamensan. Bromsar ner den. Det går väldigt tajt runt tonerna. Snyggt och behärskat. Fin helhet på det. Ska vi se utgången nu? Vi går närmare där.
Mycket snygg körning. Mycket snygg, Daniel.